I den här videon så tänker jag gå igenom hur det gick för mina aktier på Avanza under september månad. Och kort sagt så gick det ju fullständigt åt käpprätt åt helvete. Men det är ingenting att göra åt. Det är så det är på börsen. Det går upp och det går ner. Det gäller att ta vara på dipparna och vara långsiktig. Efter att jag har gått igenom hur det har gått för min portfölj under september månad så kommer jag också visa vad jag har köpt och vad jag har sålt under september månad. Om du såg min förra video om hur det gick för mig i augusti så gjorde jag ganska stora insättningar, så jag har köpt lite grann under september månad. Och om du inte vet vem jag är så heter jag Marcus Lindblad och det är jag som driver Spara Cash. Och i den här videon så vill jag inte att du ska se mina investeringar som någon köprekommendation eller rådgivning eller sådär, utan se det bara som en inspiration till hur det går för mig på börsen och vad du kan lära dig av mina investeringar. Så om du vill se din månad på Avanza så kan du gå in på appen och så kan du scrolla åt höger och så klickar du på analys och sen ser du min månad. Och då står det, hur gick ditt september eller då den månaden som det är. Och jag tänker att vi börjar med den sista översikten som man ser. Total värdeförändring minus 105 761 kronor. Inte så kul. Utveckling i procent minus 9%. Utveckling i kronor minus 119 000 kronor. Och det betyder ju då att jag har gjort en liten insättning där. Bästa dagen 23 september, bästa värdepapper Saveland Group. Okej. Visa min månad igen, klickar vi på. Visa min månad. Ditt totala värde minskade med 105 761 kronor i september. Inte så kul. September månad var ju faktiskt den första röda månaden på börsen under 2021. Vilket är lite intressant. Att de som har gått in på börsen under 2021, de har bara sett uppgång hela tiden. Så jag förstår ifall du kanske är ny på börsen och ifall det har varit jobbigt genom september. Men det är sånt som man får ta, för att när det har gått upp mycket så måste det också återhämta sig. Alltså det måste gå ner lite, en korrektion som vi kallar det. Anyways, vi hoppar in på hur det ser ut här. Insättningar 12 000 kronor och utveckling 119 000 kronor minus. Utdelningar fick jag 2 173 kronor och jag tror det var ifrån Castellum. Ser vi på månaden innan så hade jag ju en ganska fet insättning där på 169 000 kronor. Och det är de här som jag har satt i arbete under september månad. Jag har investerat lite grann utav det tror jag. Jag har lite kvar på sparkonto och sådär. Så här gick det för dig jämfört med snittet på Avanza. Minus 9%. Den sved, det gick ner ganska mycket. Avanzianens snitt minus 4,5%, så jag ligger långt under snittet föregående månad. Och jag tror det är mycket av de här tech-aktierna som jag sitter på som fick sig en liten nedgång. Och det har väl också en koppling till att de här långräntorna i USA har gått upp tror jag. Vilket gör att tillväxtbolagen de nedvärderas helt enkelt. Tittar vi på de aktierna som jag äger så ser vi att Saveland gick upp mest. Och på nedsidan så ser vi Sinch, Castellum och Plaid som gick ner ganska ordentligt mycket. Ja, så kan det vara. Så kan det gå ibland. Och som alltid så gick det upp och ner under månaden. 23 september plus 36 000 kronor. 20 september minus 35 000 kronor. På en enskild dag alltså. Och jag sa ju det i förra videon också att när man kommer upp till lite större summor på börsen så är det jobbigt. Eller det är... Man vänjer sig vid att det är så här stora svängningar på vissa intradag som man brukar säga då. Och det här var ju extremt volatilt under september för mig. Minus 35 000 kronor på en dag, det är saftigt är det. Så om jag får runda av september så skulle jag vilja säga att det har varit ganska skakigt och det har varit mycket oro och det har skapat såna här, inte ras utan dippar snarare, för vi är ju fortfarande plus på börsen under det här året. Ganska många nybörjare tror jag är ganska osäkra och lite oroliga för vad som ska hända helt enkelt. Jag tror att det bästa är att du bara är långsiktig och att du inser att pengar som du sätter in på börsen de ska vara där under en lång tid. Tänk inte att du ska tjäna pengar under ett år, för det är inte säkert att det gör det. Det finns vissa år där börsen går ner under ett helt år, så tänk på det när du sätter in dina pengar i aktier och fonder. Och nu tänker jag att vi hoppar in på mina transaktioner, alltså vad jag har köpt och vad jag har sålt under september månad. Så under september månad så kände jag väl att börsen var lite för grinig tyckte jag, och jag köpte lite mer utav alla mina fonder som jag har. Jag köpte också Avanza Sverige som var en nylanserad fond som jag tycker var lite intressant, och där har jag skrivit en artikel på sparcash.se om du vill läsa lite mer om den. Men aktierna som jag har ökat lite mer i, det är bland annat Cibus som jag investerade 10 000 kronor till.
Och det är ju dels på grund av den månatliga utdelningen som jag tycker är intressant där. Sen så har jag dipköpt lite i Sinch. Jag har även köpt lite mer i Nepa. Jag har köpt lite mer i Mag Interactive. Jag har köpt lite mer i Waystream Holding. Jag har köpt lite mer Evolution. Jag har köpt lite mer Castellum. Jag har köpt lite mer Sinesec. Och sen så gick jag in lite tyngre i Hexatronic. Där investerade jag 32 000 kronor. Och sen Angler Gaming köpte jag lite mer också. Jag tycker väl att månaden september har varit lite extrem. Vissa enskilda aktier kan man nog komma in på ganska bra nivåer på. Men här gäller det ju att vara långsiktig som sagt, för att det kan lika väl fortsätta ner ännu mer. Det har ju varit ganska mycket oro på börsen under september och det är ganska bra att när man känner att det gör lite ont i magen, det är ju då som man ska passa på att investera lite mer. För det är när andra är oroliga som du ska våga trycka på köpknappen helt enkelt. Och ge fan i säljknappen. Och nu är vi ju halvvägs in i oktober och det har varit fortsatt skakigt lite grann sådär. Men jag håller mig fortsatt positiv och optimistisk kring min portfölj. Jag är långsiktig som alltid och jag rör inte mina positioner utan jag investerar istället lite mer. Men jag håller ju koll hela tiden och det är extremt viktigt ifall det är så att du är investerad i aktier, att du håller koll på företagen. Läs på ordentligt. Vad gör företagen? Hur mycket pengar tjänar de? Och tror du verkligen på att det här företaget kommer lyckas långsiktigt? Många företag eller många nybörjare kanske köper företag som bara lever på en enda idé. Och den här idén måste man ju lyckas med också. Får man några kunder, tar man in några nya kunder. Håll verkligen koll på de företagen som du är investerad i. Och är det så att du känner att det är för mycket att göra det, men investera bara i fonder då. Det räcker med att investera i bra fonder om du är långsiktig. Och då räcker det ju med att bara investera några hundralappar varje månad så får du en spridning bland minst 16 företag oftast i olika aktiefonder. Och det är ett jäkligt bra tips ifall det är så att du är nybörjare och inte vet vilka aktier du ska handla. Eller om du tycker att det är jobbigt när det går upp och ner så här mycket. Och är det så att du tycker att det har varit jobbigt under september månad så är du inte ensam. Det är väldigt många andra som känner så. Och håll i, var långsiktig och logga ut ifall det är så att du tycker att det är jobbigt. Det var därför det blev så tråkigt. Fan. Ja, min skärm släcktes ju så att det blev inte lika roligt i bild, men jag tänder den nu igen. På Instagram så la jag upp en ganska intressant post tycker jag själv, om jag får klappa mig själv på axeln sådär. Med olika tips som du bör tänka på ifall det är så att du är orolig när börsen håller på att skaka. Och är det så att du inte följer mig där så gå in och följ mig på Instagram. För där lägger jag ofta upp tips och delar lite hur det går för mig i min portfölj och uppdateringar kring olika företag och sådär. Och jag vill veta hur det gick för dig under september månad. Skriv gärna en kommentar här nedanför. Gick det bättre än snittet, sämre än snittet? Vad är dina tankar kring börsen? Och hur ställer du dig till framtiden helt enkelt? Är det så att du har lärt dig någonting eller gillar du den här videon så tryck gärna på like och ha det så gött så ses vi i nästa video. Ha det så gött. Ciao!